Hjärtligt välkomna! Hörrni. Vi ska i det här avsnittet prata lite börspsykologi, utvärdering och uppföljning kring sin handel. Och med mig har jag Eka Lundin, trader. Och om vi bara börjar med uppföljning och liksom så här se hur sin handel har gått. Det, jag förstår att det är en viktig del att liksom följa upp så att det går i rätt riktning. Men hur noggrann är du med att, att ha uppföljningar och så där? Det är klart att det är kul att titta på graferna på kontot och se om det har gått bra och så där. Mm. Men historia är ju väldigt mycket historia. Alltså en bra affär igår hjälper ju inte mig idag. Utan mm. mer fokus på kanske hur jag tänkte, vilka känslor jag kanske hade. Mer sådana grejer som jag kan kanske gå tillbaka och titta på hur jag var då under den tiden och hur det gick då. Okay. So en sån här klassisk dagbok där du loggför varje transaktion. Sånt gör du inte då, antar jag? Nej, Nej. utan mer en klassisk dagbok är hur jag mår. Då. Ah, men okay. Och det ja. för du aktivt eh, under både bra och som dåliga perioder? Ja, framförallt kanske i de dåliga. Ja. Ehm, och liksom mer notera ehm, vad jag gjorde fel och hur det känns och så där. För då kan jag gå tillbaka till det under liksom, när, jag haft, när jag får en till tuff period. Då. Mm. och gå tillbaka och titta på vad jag tänkte, vad var det jag kände och så jobba, lära mig från det. Och Då måste du föra någon form av utveckling åtminstone för hur liksom pengarna rör sig och vad är en bra och vad är en dålig period, antar jag. Mm. Mm. Men, men det viktigaste är inte varje enskild transaktion utan snarare liksom miljön och, och försöka få ut vad är det är som gjorde att det gick dåligt. Ja, och eh, sen så är det ju liksom... Varje period är ju beroende på mycket möjligheter som ges. Mm. Så att sätta ett specifikt mål, att nu ska jag känna så och så eh, kan jag vara till en nackdel beroende på hur mycket möjligheter som ges. då. Ah, Okej. Okay. Och, och, men vilka slutsatser brukar du hitta när du går tillbaka och ser över? Har du, har du lyckats påverka dig själv för det bättre? och... Knuffat dig själv i att liksom bli kanske mentalt starkare? Då. Uh, ja men det, alltså Jag kan hitta liksom, skriva ner här små saker som att mm. ”tänk inte på bruset” eller uh, uh, ”när du är lite shaky, ta det lite lugnare”. Liksom mm. här vanliga basic-grejer som man måste gå tillbaka och se kanske visuellt och se att man har skrivit ner. Att bara, ah, okay. mm. uh, för ofta vet du ju vad du gör för fel. Men det är lite Lättare att se det visuellt tycker jag, och bra att skriva ner. Och framförallt kan det vara bra att komma ihåg det genom att skriva ner det. För mm. du vet ju kanske vad du gjorde för fel idag, men i ett år eh, när du kanske landar i samma situation så är det bra att ha det nerskrivet ja. och kunna se över och reflektera. Och sen också skriva när det går bra. Ja, lika viktigt som när det går dåligt och för att kunna ta fram det när du behöver det och se vad du var du gjorde och eh, hitta det. den känslan. Men mycket av det här handlar ju kring mentala spöken och, och mycket av aktiehandel är ju väldigt psykologidrivet. Man har så mycket pengar på kontot, men man har så här mycket ego kanske mm -hmm. att jobba med. Och är man man så har man det dubbla. Verkligen. Så hur liksom, jobbar du med börspsykologi och hantera sådana här mentala fällor och, och försöka bli mentalt starkare? Men psykologin gör ju det här jobbet riktigt, riktigt roligt tycker jag. Bland ja. det bästa som finns är ju att kunna pusha sig själv och vara en vinnarskallare och göra bra ifrån sig. Pengarna kanske är sekundärt egentligen. Jag triggas av att få, få rätt och trivas framför skärmarna och vara i marknaden. Um, så att... Uh, man jobbar ju väldigt mycket med mm. välmåendet. Ja. Jag måste må bra, jag vara pigg, uh, äta, sova bra, träna. Mm. Uh, jätteviktiga beståndsdelar för att jag ska kunna ta rätt beslut när jag sitter och handlar. Men vad händer om du sitter i en position och det går emot dig och du bara känner att ja, men ”Fan, jag blir arg”? Mm. Det här är du ler till och med nästan igenkännande. Så här, då börjar ju känslorna påverka ens beslutsfattande. Kan du iskallt då stänga av, bara stänga positionen, andas och räkna till tio? Eller hur tar man sig igenom det där? Uh, nej men det är ju, Man måste göra det bara. Ja. Uh, det är ju väldigt svårt att undvika. Frågan är ju hur du... Uh, du får bita i förlusten. Det får man göra. Bita i det sura äpplet. Men uh, frågan är ju hur du... Ta det emot dig och om du vänder det till positivt, att Nej, nu ska jag göra bättre från mig eller det ska jag inte göra om det där felet eller vad det nu är. Så att gå på miner, det kommer man göra. Ja. Det går inte på något sätt att stänga av den där ilskan utan den Nej. kommer då? Ja, det är naturliga känslor. Ja. Så det är både och, Men ibland så agerar man ju väldigt mycket på känslorna ja. till det negativa. Men hittar du en bra strategi och någonting så kan du ju vända det psykologiskt till det positivt också. För det, jag kan tänka mig att det beror lite på hur man då agerar efter den där ilskan uppstår. Man kan ju välja att slå sönder tangentbordet eller någonstans också sansa sig. Yep. Men det är ju lättare sagt än gjort. För de där känslorna är ju extremt starka och kan ja. påverka en otroligt mycket. Ja. Och samma tänker jag i motsatt effekt. Lyckoruset som uppstår när man har en position i medvind. Mm. Att också ta hem den där vinsten och inte tror att den här ska dubbla sig och trippla sig och fortsätta i all evighet uppåt. Nej. Uh, vad, vad skulle du säga är svårast? De där lyckorusen eller den där ilskan när det går fel? Uh, ilskan. Den är betydligt starkare uh. än lyckoruset skulle jag säga. Antingen så kanske inte jag inte har gjort tillräckligt bra affärer för att känna lyckoruset då, men uh, jag skulle säga att ilskan är ju bra mycket hemskare än vad bra uh. lyckoruset är. Och den påverkar dig mer och får dig mer ur balans? Ja, så att säga. exakt. Uh. Uh. Mm. Men Jag tror att det var Kahneman och Tversky som sa att det gör ungefär dubbelt så ont att förlora pengar som det är skönt att tjäna. Ja. Jag vet inte riktigt hur de räknade ut det, men de kom fram till att det gör dubbelt så ont. Och det ligger kanske någonting i det. Absolut. Att man vill inte gärna ha fel. Nej. Och då blir man förbannad när man har fel. Mm. Mm. Men vad, vad finns det fler för sådana här mentala fällor som, som du har gått på längs med åren? Har du någon sån du kommer att tänka på? Mm. Det är svårt. Jag tänker mer liksom såna här... När man väl är i ett dåligt mindset... Ja. och istället för att försöka jaga ikapp någonting eller ta igen förlusterna eller vad det nu kan vara. Det kan bli ännu mer dyrbart. Okay. Hur gör du då? Eller känner du aldrig så? Då bara stänger du av? Och... Ja, men exakt. Ta ett steg tillbaka. Ja. Kanske analysera din trade som inte gick bra. Göra andra saker. Marknaden finns kvar imorgon. Så tänk att försöka få lite långsiktigt... eller liksom sikt på det hela än att bara titta på att jag ska känna tillbaka det idag. Fokusera lite mer långsiktigt. Kan det hända att du har en förmiddag som går emot dig, du känner att det är någonting som är totalt fel. Kan du då logga ut och komma tillbaka dagen efter? Äh, eller ja. jobbar du alltid igenom arbetsdagen? Oftast så gör det ju en period som du... är lite längre till, alltså veckor, månader okay. som, som du ändå bygger upp ju. Men det är klart att det är viktigt att få en bra start på en dag. Ja. Det tenderar ju att du kanske kan fortsätta vara aggressiv i dina positioner och rida lite vinster lite, lite längre. Istället för när du blir rädd. Börjar du dagen dåligt blir du, med du mer skakig och defensiv och så mm. kommer du förfölja hela dagen. Men jag tänker att det är ett verktyg i sig att kunna ibland ta en halv dag off, om det nu inte går sin väg, och sen komma tillbaka med nya ögon och nya perspektiv dagen efter. Eller försöker du alltid liksom fullfölja dagen och jobba dig igenom det? Det är ju väldigt individuellt, men jag tycker ändå att det är ganska skönt att sitta kvar. Ja. För det kanske kommer något riktigt bra möjlighet när som helst. Alltså, men man kan i alla fall bli mer defensiv och ta mindre positioner eller ta ett steg tillbaka i sig. Ja. Det behöver inte betyda att jag ska stänga ner och gå hem. Och Det är ju jobbigt när motgångar inträffar, det gäller ju inte bara inom trading, utan det är ju alla vägar i livet. Att ja. Det påverkar ju egot och det påverkar självkänslan och självförtroendet. Hur hanterar du sådana typer av motgångar? Eh, nej men det är ju prata om det, ja. både kollegor och nära vänner. Ja. Jätteviktigt att kunna ha en, några typ av psykologer, höll som liksom reflekterar mina tankar med, med kollegor och jätteviktigt. Eh, och inte istället för att gå och tänka på det själv. Det, så skönt att kunna prata om det tycker jag. Ja, men det är en bra, ja. bra tips. För även om trading i ganska stor utsträckning är en liksom individuell sport, om man får kalla det så, så är det väldigt många som har något form av socialt nätverk där man bollar trades och affärsidéer med. Och även sådana här uppföljningar och tankar kring det. Ja, och det är ju vanliga känslor som, som alla människor känner. Ja. Så att även om din partner kanske inte vet vad trading egentligen är eller hur det går till mm. så förstår han dina känslor. Mm. Bra! Tack så jättemycket Eka för att dela dina tankar och jag hoppas att för dig som tittare har gett lite mer insikter och kanske lite mer reflektioner över just börspsykologi och hur man ska jobba med uppföljning. Även det här är ju högst individuellt, men det är ganska intressant att bara se hur man hanterar det, för problem kommer uppstå. men det vi gör med dem och hur vi hanterar dem är ju det som i det långa loppet gör oss framgångsrika. Jag tror att vi tackar för oss och sen så säger vi att vi ses igen i nästa video. Tack!